Tänk att Lisa är på Ibiza. Hon börjar ju verkligen bli stor. Hon sa att det inte har blivit så mycket sömn. Men det är förstås alla kulturella sevärdheter och historiska monument som lockar. Sen har hon ju träffat en kille också. Som tydligen visat henne en helt ny värld. Verkar vara någon typ av guide. Tänk om mamma och jag skulle flyga ner och hälsa på henne. Vad glad hon skulle bli.